Non, t'es à Altona, là? Oh, bon, ça m'en a fait son. Ah, là. Ah, là, c'est... Workbench, ça. Nästa uppgradering, jag kostar liksom 12 000, jag har 7 700. Oj. Hoho! Nu kan jag Oh! inte glömma. Hon var en han. Det var inte trevligt att uppleva det, va? Klockan var 5, det blev för sent. Fick ett larm, men det sket i det. What the fuck? Snyggt. Tänkte råna banken, men det blev för sent. Det är inte alls rolig banken förut. Men sket i det. Bra musik. Varför låter min telefon? Det ringer. Jävla grej i låt. Ashley! Alltså... Vad fan? Varför det går... Ni hör min telefon eller? Jag hör Simons telefon. Ja, det bara gick igång helt plötsligt. Jag har ingenting på telefon igång. Bra. Då nej, jag gick in och kollade, men det var inte Spotify heller. Och vad ska jag ha sån här musik igång med Spotify? Vad står då med telefon? Vad fan, vad läskigt. Min telefon är hemsökt, han är en idiot. Nice. Ja, men du hör väl musiken eller? Är inte en frisk människa lyssnar på det där? Simon, är du sjuk? Ja, tydligen. Jag skulle lyssna på det. Speciellt Marcus. Ja. Va? Sant. Ja, det är sant. Ja, men ni skämtar. Nej då. Marcus Persson skulle visst lyssna på det. Marcus Persson snackar om. Ja, men det var obehagligt liksom att... Det bara gick igång. Och nu ser jag på min telefon så där igen att jag inte kan få upp en enda jävla app. Jag tror jag måste lämna in min telefon och så. Now you're gone for good. Jag fattar inte hur du gör med din telefon, alltså det är något du gör med dina telefoner. Min kuk krossar den. Först ska du vara din jävla... What the f... Vänta! Ja. Du kunde ju väntat. Nu då? Jaha, vart är explosionen? What the fuck? Simon! He's a bitch. Dina röva hål. Oh fuck. Simon! Det var inte jag. Nej, nej. Där. Ja? Jag är inte ens där. Ah, fuck! Den bytte inte vapen för mig. Nej, men det var... Så kortfattat. Jag exploderade! Var fan tog min jävla katana vägen? Den gick ju sönder. Ja, det är så. Vann du? Vad kör du nu? Då vill varva det eller? Nu ska jag få fötta! Jag tänker äta det! Enda gången det är intressant att fitta det när jag får det. Feta!
Death is a better choice. Oh, fuck you, Jalik, igen alltså. Fuck me, bitch. Holy... Va? Nu ska jag få fetta. Fuck. Är det Simon? Nu dör du. Dö, Simon. Dö! Men jävlar, vad fittor. Hur dog de två här framme? Såg inte ens. Dö då. Jävlar. Hörrni. Workbench här. Åh, oh, gud vad trevligt det kan vara ibland. Det var fan inte bättre ni. Och nu ska jag få fäta. Fan, Hampus, du ser bomber hela tiden. Jag ser inte snufflingar, eller? Varför googlar du? Varför skickar jag egentligen Uzumaki i googling-tema för? Va? Snackar han om? Jag har ingen aning. Vad är det jävla fittor? Till mig är det inga problem. Vad fan har du gjort nu då, Simon? You want some more? Okej. Jag hör någonting som dunkar väl. Oh, fuck. Han är i backa. Ja, du kör så. Ja, nu. Han är lugn. Han är lugn. Sa jag. Du missade looten helt totalt, eller? Va? Du missade looten helt totalt, eller? Nej. Det är jävla mycket loot här, mitten i trapporna. Ja, men looten, ja. Jag sprang bara slakta. Vad tuff han är. Du är sån. Jag tror han är väldigt osäker med livet. Jag lovar att hon kommer vilja ha hjälp på en tjejen. Johnny, kom hit. Ja, ja. Om du vill ha skott eller något annat här så ligger det asmacka här. Det ligger en workbench där också, så bloody wanker! Oj! Det är slalver, då. Nu har ni backa, backa. Det är som om det är en bomb sprängas. Men nu ska jag få fuck vad långt bort är vi i början. Nej. Vad är det med det här sig? Vet du varför du aldrig har pengar? För du lotar aldrig. Ja, ja, visst. Ibland. Håller mig upp nu. Jag måste stänga. Låt.
Förlåt. Unbelievable. Fan. Vad sa du nu då, Simon? Vad menar Johnny? Fuck! Jag dog, Simon! Can't hurt to look. Fan vad tråkig den blev. Bra. Kommer du ner för? Ska jag vänta på dig? Det gör du inte. I'm in. This place looks like hell. And it's bloody huge. How am I supposed to find anything in here? Helvete vad snabbt. Kom på mig, Johnny. Va? Jag? Jag gör ingenting. Snackar då? Vad gör ni inte liksom? Du själv. It has to be here. These men don't look infected. Hell, their bodies are still warm. Workbench kan jag ha. Jag behöver en workbench. Där är båten. Jag behöver en workbench. Har du inte hoppat ner så snabbt? Vad är vi letar efter? Ja, du. Undrar jag med. Jävla mycket skott får vi av alla fall, så det är förmodligen boss time. Det är för fan det vi gör eller? Var det din tjej som skrattade nu eller? Mm. Ah, okej, okay, bra. Nu, det var fan så alltså. Jag blev fan rädd där. Jag tänkte, nej, kom ju med att det är sånt jävla äckligt monster nu. Fan. Ja, alltså, ingen av dem fan är vi letar efter. Nej, men leta vidare. Ja, här. Svårt. Tycker jag. Vad fan gör Johnny? These must be the people the antidote was tested on. Det är inte så folk här på. Är det folk för dig på de här? På vad? På bäddarna. Nej, det är det inte. Det är det för det var ju och till exempel